är vi på Linköpings universitet och i Linköping, Sverige, på den plats där jag har gjort mina jordanalyser. Och analysen då har jag gjort i den här apparaturen som heter spectroscopy. Och då har jag då stoppat in jord i den här lilla hylsan som jag i sin tur stoppar in i den här maskinen. Och sen stänger jag. Och sen sätter jag på elektricitet och det uppstår en gnista inne i den här boxen som går vidare till den här prisman och sen fördelas spektrumet i den här maskinen, går vidare in i datorn här, och här kan jag då få, som du ser på bildskärmen, får jag fram våglängdskurvor. Och dess data använder jag vidare sen för matematisk beräkning för att kunna få ljuden hörbara. This sound is real. There's no magic here. It's the compressed voices of our pain and our struggles, our success and our joy. Tears, never drying, voices never fading, carried around the world on currents of air and water. I just released them from their eternal confinement. There are millions upon millions of emotions undiscovered and waiting to be unlocked. Our world, our earth, remembers these sounds that can wake us, teach us. It may not be language in the traditional sense, but it will be understood.